Sådär. Den här uppgiften skulle vi kunna lösa med likformighet. Om vi bara kör Pythagoras sats och bestämmer längden på den sidan först. Men vi kan också lösa den med trigonometri. Så om vi gör det genom att lösa med trigonometri så räknar jag först ut den här vinkeln. Och då vet jag motstående katet och närliggande katet. Så då blir det tangens. Tangens för den här vinkeln v är då lika med Motstående katet 10,0 genom den närliggande kateten 15,0. Sådär. Så, då kan vi ta och räkna ut vad V är också. V är lika med arktangens 10,0 15,0 så, så tar jag arktangens eh, 10 genom 15. Så måste vi ha parentes runt annars räknar inte räknaren rätt. Eller den räknar som man säger åt den att göra, inte som man vill. 33,69 får vi då. Och då får vi avrunda det här då till lämpligt antal värdesiffror. Och eftersom jag ska bestämma, bestämma sträckorna och inte vinkeln så kan jag ju låta den här Vinkeln har ganska många värdesiffror. Jag skriver 33,690 grader. Så, där. så den där vinkeln där är 33,690 grader. Och så sen använder jag mig av det och då kan jag räkna ut y genom att räkna med cosinus. Så cosinus för den här vinkeln 33,690 är lika med närliggande katet som då är y genom 55,0. Jag multiplicerar med 55,0 på båda sidor så får jag att y är lika med 55,0 gånger cosinus 33,690. Sådär, jag multiplicerade med 55 på båda sidor men sen började jag att skriva vänstersidan först. Eller förlåt, sen skriver jag högersidan först och sen vänstersidan. Bara för att få y först. här då. Så y är ungefär lika med 55,0 gånger cosinus 33,690 och då får jag den till 47, eh, vad står det? 40 45,76. Så 45,76 Det kan vi ju avrunda till 45,8. 45,8 decimeter är ju y då, eftersom enheten där är decimeter. Och sen gör om samma beräkning men kör sinus. Så får jag sin 33,690 en lika med motstående katet x genom 55,0. Så Då får jag x lika med 55,0 gånger sin 33,690. Så x är ungefär lika med... Sådär. Och då får jag den till 30 decimeter Och Då är jag klar med den här uppgiften. Så jag skriver svar. X är lika med 30,5 decimeter. Och Y är lika med 45,8 decimeter.